Hej och välkomna till del 2 i avsnittet om ActionScript i kursen. Idag ska vi bygga vidare på förra veckas genomgång och titta på exempelvis hur vi arbetar med ActionScript i kombination med att vi lägger upp scenen i olika movieclips. Vi kommer att titta på lite grann om hur vi arbetar med olika komponenter som kombomenyer, radio buttons och liknande. Vi kommer också att titta på ett par redskap som gör det lättare för oss att skriva vår kod. Med på någonting som kallas code snippets. Och när vi har gått igenom den här så kommer ni att vara lagom rustade att hoppa på den sista leverationsuppgiften i kursen. Som går ut på att ni ska göra ett enkelt frågesportsspel. Mer om detta finns på Discord.